Men vi får se. Piece of heart. Oh yes. Vi har hittat fyra delar, så nu får vi en heart container. Yes. Tack så mycket. Det behövs. Det behövs så mycket liv jag kan få inför nästa dungeon. Ah, jo. Tom flaska. You got a fish. Ha, it looks fresh and delicious. Att inte Link får ont i armen när han måste stå så är ett under. Damn it. Du. Vi kan faktiskt gå in i nästa dungeon i det här avsnittet. I förra avsnittet avslutar vi den andra dungeonen och i dagens avsnitt påbörjar vi den tredje. Det gick snabbt. Sora's Fountain. Hey, guess what? Guess what? Och så är vi inuti en annan sak. Så först var vi inne i ett träd som höll på att dö. Sen var vi inne i en död dodongo. Jättedodongo typ. Sen var vi... Och så nu är vi inne i en stor jävla val. Wow. Nu kan jag ju byta tillbaka till min gamla sköld också. Noise. Okej. Den här dungeonen är så äcklig. Alltså, om man tänker på det så bara de kan vi inte göra något med ännu. Jag hatar den här dungeonen. Det är typ den värsta dungeonen i hela spelet. Jag hatar den här dungeonen. Jag hatar den så jävla mycket. Jag hatar den. Princess Ruto, your majesty. Ruto, princess of the Sorus. Jag hatar dig så jävla mycket. Hatar dig. Det är hon här som gör att det här är den värsta dungeonen i hela spelet. För gissa vad? Den här dungeonen är en enda stor escort mission. Oh no. Jump. Och hej, där kan man se två gold sculptures. Då vet man vad de är. Vadå, since I was little? Du är fortfarande liten, ditt as. Sego. No, I refuse. Jag
Ja, ja. Sluta gnälla. Säger jag som kommer gnälla genom hela den här dungeonen. För ärligt talat, det här är den värsta. Fel ställe. Det är illa att jag gjorde fel. Kan jag kasta upp det här? Snälla. Tack. För jag gjorde fel. Såg, eller jag glömde helt bort att det var en dörr bakom oss. Fuck. Och jag försöker inte att hugga dem med ditt svärd, för då går det inte så bra för dig. Var det här? Tack så mycket. How inconsistent, how can you leave me back? Alltså, Princess Ruto är en sån där tjej som har permanent PMS. Offra dig! Åh, ett hjärta, nice. Offra dig! Vad tog du vägen? Ja, just det här stället. Wee! Jag minns faktiskt hur man ska göra här. Upp med dig. Goddammit. Kom upp därifrån, ditt as. Jag hör dig. Hör dig. Och så höjs vattnet så att man kan gå upp där sen. Och man kan gå upp här också. Och få sitt token. Yay! Fairy, jag vill ha dig. Vart tar du vägen? Nej, försvinn inte. God damn it. Jag vill ju ha den i min flaska. Dum dum. I alla fall. Ännu en gång har jag av misstag använt en fe som jag ville ha på en flaska egentligen. Damn it. Det borde inte gått in för framtiden. Du kan dö. Om jag inte missar då förstås. Det är perception skyller jag på där. Så jävla fånig. Kom igen. Kom igen, dö. Okej, var är jag nu? Här, damn it. Dö. Wow. Birdo. Ah, där kom plattformen. Tänkte väl, vad tog den vägen? Och nu är vi uppe igen. Finally. Jobbigt nu om jag ramlar ner ett hål med henne här. Då får jag panik. God damn it. Stop. Green slimy thing. Det låter ju bra. Nåväl. Spring. Ignorera alla. Där kunde vi inte gå. Kan vi gå här? Ja, typ. Tur att jag har två pers med mig då. Stay. Åh, jippie. Kom igen, upp därifrån. Nu, på en gång. Upp, upp, jag har inte tid med dig. Kom igen.
Åh, gött, fick den. Moonwalk. Kom igen. Upp därifrån. Upp därifrån, säger jag. Tack. Snyggt. Kom igen, bara upp därifrån. Upp därifrån! Innan jag fångade på en freaking flaska. Nahe, you don't say. Tack för tipset. Åh, kom igen. Så det är bara att vänta. I'm waiting. Tack. Okej, tack så mycket. Det var en till. Bara två till. En till. Det där dröjde för lång tid. Ärligt talat. Snälla säg att det är dungeon-föremålet och inte kartan eller kompassen. Tack så mycket. Yes, äntligen. Finally. Boomerangen. Yes. Ge mig. Nu på en gång. Okej, så i nästa avsnitt så fortsätter vi med Inside Jabu Jabu's Belly. Det är glad och sur som säger tack för att ni tittar. Hej då, bye.